intresse. Ja. Nu börjar vi nå en bit in i februari. Precis. Och kylan håller fortfarande ett grepp. Det är som du säger, det är 2 månader kvar till seriepremiär. Jag tror till och med idag är det 2 månader. Det är 7 februari idag. Jag tror det är 7 april vi möter TG. Så det är exakt 2 månader. Som du säger, kylan håller i sig och vi tränar fortfarande in. Och vi kommer träna här säkert 3-4 veckor till. Mm. Det är inget ljus i sikte så att säga när det gäller tältet? Nej, det har vi lagt åt sidan. Vi ledare och jag har försökt sätta spelen också. Det är ingen jättefråga om det tältet för att det kommer nog inte att komma upp. Det var någonting som var lite grann för bra för att vara sant. Tyvärr. Ja, men det bara gäller läget. Absolut. Ja, vi gör det bästa och det är ganska van med den här saken att det händer. Så att man ska inte nedslås av sådana saker. Det finns värre saker i livet än att komma upp till tältprogram igen. Vi snackar silly season istället. Mm. Ja. Truppbygge. Ja. Ni kämpar ju på där och ni har ju gjort det bra de senaste veckorna, men ni är ju fortfarande inte klara så att säga. Nej. En brasse i måndags, berätta. Ja, vi hade en brasse som var och provspela och det är klart han kom hit med lite dåliga förutsättningar. Han reste tåg hela natten egentligen, eller hela morgonen. Utifrån det kaos som har varit så råder i Sverige när det gäller väder och sånt där. Så att, har vi någon namn på honom? Som sagt, Julio hette han. Var väl inte riktigt den frågan som vi kanske hade hoppats på när vi var där. Fick nys om honom. Vi hade stora förhoppningar att det skulle vara. Men som han själv sa också efter träningen att det var ja, han tyckte inte att det gick bra själv och det är klart, i den bästa av världen så kanske vi kunde haft här om någon vecka och såklart kunna sett honom i under andra förutsättningar, större plan. Här är det jättesvårt att se hur någon är så att, men vi valde att tacka nej till honom och ja, det är ingen idé att stressa framåt utan ni kan vara lite kyliga och vänta. Precis. Vi anser att vi har fortfarande lite tid på oss att försöka hitta rätt kille. Som Danne sa, det är bättre att göra rätt än göra snabbt. Så att vi kör på den. Den här Gassama då som kom från Karlberg här för många veckor sedan? Ja, nej, vi har inte haft någon vidare, vi har inte haft någon mer kontakt med honom. Så att de tre som har tagit oss med den veckan, det är ingenting som vi i dagsläget har följt upp. Nu säger jag inte att Gassama, utan det var en duktig spelare. Men som sagt, här inne, det är så svårt att se de riktiga kvaliteterna som han kanske besitter med boxspel och stark i huvudet till exempel. Här inne går det inte att bedriva riktigt det här inläggsspelet som man kanske gör på en full stor plan. Sen har ni haft en ny mittback här på provspel den här veckan. Efter förra veckans Enoch Mbala så har ni nu haft Andrew Sean Baptiste. Ja, Enoch var ju tränare med oss i höstas och vi tyckte att han var intressant, jätteintressant som spelare. Han är fysiskt stark, men samma sak där, att vi tyckte inte att han stack ut så mycket som vi önskade. Att han då skulle vara bättre än de vi har sen tidigare. Däremot som du säger så har vi haft, Andrew var inte här och provspela igår eller någonting, utan där är det liksom mer att visa hur han ville träna. Men vi leker med tanken att han blir klar. Mm. Vilka positioner är det kvar att fylla då i truppen? En anfallare är ju liksom som jag upplever som prio ett. Sen är det också så att man styrs av en ekonomi. I den bästa världen, ja, en mittback kanske till som kan göra att det blir konkurrens. En ytterspringare som kan spela lite både kant offensivt och kanske defensivt. Jag pratade med Niklas Råholt här tidigare i veckan och han sa ju det att det blir ingenting med behind Selina. Nej precis, han bad då stanna kvar. Eller nu vet jag inte om han stannar kvar i Aska, men han kommer inte ur i alla fall. Det var familjeskäl där som precis, jag pratade. Precis, så det är riktigt. Så det hade ju varit en intressant spelare annars, för att du såg honom här den veckan och han hade kvaliteter som skulle kunna göra sig, tror jag, men som sagt, det fanns andra saker som
Men å andra sidan så ser ni ut att kanske förbehålla Saif Kadim. Ja, det är en förhoppning vi har. Så att Saif har ju provspela 2-3 veckor. Så att nu, för sin egen skull, så är det väl upp till honom att bestämma sig. Liksom, är det med FCC jag vill spela eller inte. Så att vi hoppas ju på att han ska... Ja, ta beslut här så snabbt som möjligt, så vi också vet att okej, ska vi gå vidare och försöka hitta någon annan, eller ska vi köra vidare. Mm. Hur går ni vidare då nästa vecka när det gäller provspelare och sånt? Ja, nu först får vi se hur den här veckan färdig med, om som du säger. Nu jaha, det kommer någon på lördag eller? Nej, men jag tänkte de som har varit här, som vi pratade om, nämligen, som Saif och du pratade med Andrew här också. Mm. Liksom, först, okej, är de klar? Ja, då kan man gå in nästa vecka, då vet jag hur du ska jobba utifrån då. Ett steg i taget. Ja, precis. Precis. Måste göras. Så att, som vi sa, vi ska inte ta något förhastat beslut, utan vi gör det heller rätt. Så att det blir bra.